jag är träffad. Välkommen till klubben. Enligt Detrimento Sumus Airfix så ska vi hålla dig borta från kuperad terräng i allmänhet och dalgångar i synnerhet. Du brukar tydligen ta jordprover där. Är det någonting du vill kommentera? Ja, men det här är Hornet. Det här är ett riktigt flygplan, hälsan om det. Det är inte någon jävla leksak i plast. Jag har en känsla av att en beef precis har startats här. Det var komma till flyga riktig simulator. Det är uppfattat. Vi inväntar med spänning Detrimento. Jag kan inte ens uttala det. Det är ungefär som att säga Dionysius eller någon annan dinosaurie. Detrimento Sumus. Oh, ja, startar upp från carriern igen och laddar på lite mer mark. Frosty informerar om att två filer blev korrupta, så det fick bli en reset på fartygsfilen, vilket är därför vi håller på med den här skiten. Detrimento Sumus har enbart följande comeback till Airfix, vilket är I heard that. Det är nära alltså. Det är bara slänga iväg en missil så kan du se i chatten sen om det var rätt eller fel. Jag tror inte att jag får något besked om angående oljetankerna. Jag vet att robotarna söker efter dem, men jag tror inte att spelet kommer berätta för mig om jag träffade dem eller inte. Men jag gör så här, jag använder helt enkelt den oljetanken som... Det finns två oljetankers. Rakt framför mig just nu. Eller en klockan 12, en klockan 2. De här oljetankerna i min avgränsning. Jag får helt enkelt inte flyga förbi dem. Det borde hålla mig trygg från Hawk-batterierna. Det vill säga, där. Jag tror vi har fregatten rakt fram faktiskt. Nej, det var en oljetanker. Märkligt att jag inte får fram kanonsiktet alltså. Jag får inte ens fram CCIP-siktet när jag åt markmål. Du måste titta in gun för att få fram siktet. Jag har gjort det. Är du i air to ground? Nej, kör han då. Jag tror att det är något som är trasigt däremot. Där har vi det. Så varför får jag F not ready på min targeting pod här? Fan, jag fick syn på den förbannade fregatten, sen så tappade jag... Varför körde du inte kanonen ner till airmode? Jag försökte också, men jag får inte fram något kanonsikte då heller. Jag har laddat upp här igen med training maps nu, så att jag får nog ta den på. Ladda om, helt enkelt. Du får nog göra det. Jag hade visuellt på den där jäkla fregatten, sen försvann den igen. Så jag får göra ytterligare ett pass. Jag tänker ta väldigt hårt på min nya doktrin om att jag ska inte passera förbi linjen av oljetankers, såvida inte det blir, jag är nödd och tvungen, so to speak. Låter det inte. Jag har ju bränsle och en flygbas att ladda om på, så. Det är märkligt hur den där fregatten kan gömma sig så bra. Alltså, jag tror att det har att göra med det mina terränginställningar att göra, om jag ska vara helt sådan.
Men det har också med att göra med att jag har för många radarkontakter. Varenda en av de här förbannade oljetankerserna. Ja, men jag flyger ju här i samma gatt och det är bara oljetankers hela vägen från Abu Musa. Men sen så är ju också den där fregatten betydligt mindre också. Finns det en anledning till att norska flottan förlorade mot ett fartyg av den storleken? Ja, du menar att de såg inte ens oljetanken? De såg den, det var bara det att de av någon anledning trodde att det faktum att det sjömålsrobotar ombord gjorde att de hade right of way. Vi körde in för ytterligare ett pass mot... Jag har hittat den. Jag är låst. Hawk. Hawk har avlossat mot dig. Ja. Jag går ner på bästa sändningstid här nu och skickar iväg sjömålsrobotarna mot fartyget. Bruiser. Jag fulsköt lite robotar här. Sjömålsrobotarna är i luften. Får jag hoppas att de söker sig mot rätt mål bara, för jag har satt dem på enkel, det vill säga att de ska gå mot ett och samma mål. Och har jag avlossat mot fel, ja men då får jag väl landa och ladda om. Airfix inbound. Airfix har prioritet. Jag har fortfarande någonstans runt 80% kvar. Jag har någonstans kring 8% kvar. Träff! Snyggt. Där fick den jäveln. Vilken flygplats går ni ner mot? Abu Musa. Abu Musa. Det är samma här. Nu ska vi se när shooter glider förbi här på startbanan bakom mig och rakt in i träden. Japp, rakt in i träd låter precis som en av mina klassiska landningar. Det ryker om dig nu. Lite intressant, för det borde du inte göra. Jag blundar ju en attack. Fast det är helikoptern som triggar. Okej. Jag kom in bakom dig med... Lite väl hård landning det där dock. Jag sabbade mina däck igen. Jag har med fuel. Ja, då tar vi byte bort den jävla... ...training-agensen. Jag har fattat. jag såg någon annan av de här youtuberna starta med... ...training sidewinders på sin FMA. Får se, är det där fartyget? För i sådana fall har jag läge för... Jo, det är det. Han sköt robotar som gick i vattnet! Det var mina bomber. Han sköt robotar som gick i vattnet, vad trevligt. Det var mina bomber, det var inga robotar. Okej, jag visste inte att du var i luften där i närheten, men... robot på väg. Jag fällde dem från lite väl hög höjd där, men... Förhoppningsvis så... Jag ville bara... Det här ryker ju ganska ordentligt i alla fall, så vi hoppas att dina raketer tar sig. Jo då. De där robotarna borde gå mot det där fartyget. Jag tänder EBK och drar fullständigt hem förbi no point off. Jag vet inte om du hängde på voicelinen då, men jag har markerat ut två stycken oljetanker som jag inte får passera. Därför att då blir jag uppskjuten av Hawks. Robotarna ser ut att gå mot målet. Ska landa en gång till med trasiga däck. Det här kommer inte gå vägen alltså. Robotarna går mot målet. Ja, jag ser robotarna. Du verkar som är låst.
på marken just nu? Nej, jag tror inte att vi fick det där fartyget. Robotarna kan ha skadat det, men vi har inte avslutat jobbet. Så, albatrossen? Och den andra albatrossen. Fanns det en till alltså? Ja, alltså jag sköt iväg två robotar mot ett fartyg som låg bakom en av öarna. Norr om Tomb? Ja. Ryker som en jävel. Men varför funkar inte min INS? Shooter kommer ner för landning. Jag står här och väntar tills... Jag har kraschat. Ja, precis. Eller taxat in på parkeringen. Jag kommer inte taxa in på parkeringen, utan jag kommer bara ställa mot sidan. Så får de fylla på det de behöver. Den här vilda västern, eller? Det här är... Jonathan försöker se till att ni... Eller rätt sagt... För att formulera det betydligt bättre. Shooter vill skjuta sjömålsrobot. Så där, det blev lite meme-vänligt också. Ja, jag håller kort på honom. Bra! Vi får se om jag lyckas med bedriften att inte krascha på den här förbannade banan nu. Men det är också därför jag... Vänta, du kommer ju från det hållet. Ja. Det är också därför jag tänkte jag kommer ställa upp mig, för då kan jag, har jag liksom front row seats för att se... Se min crash. Jag ställer mig bakom den här bokstavligt talat hoppande jumpjetten. Reverserar. Jag kan ju för sig tekniskt sett bara starta här om jag vill. Försökte se om jag kunde få en låsning på helikopter. Det kommer inte bort ner någonstans, så klickar ner dem. Inget här just nu bara. Shooter roterar. Det där var ingen helikopter. Det där var en helikopter. Fox då. Det gick i vattnet. Ja. Jag går mot fartyget som jag precis avlossade mot och försöker avsluta jobbet. Jag sköt inte ner någonting annat nu, va? Nej, helikoptern ligger fortfarande precis nedanför mig. Ja, jo. Jag såg bara den roboten gick mot helikoptern, sen planade den ut och så gick den iväg åt något annat håll. Jag tänkte om den kanske hade fångat upp någon... Du är rädd för att en robot 4 kommer låsa på dig. Nej, jag är rädd för att en Viggen kommer plöja in i mig, men jag ligger som sagt ovanför fältet. Jag ligger långt därifrån, jag är redan halvvägs till målet. Det är ju för sig lite roligt. Kan du tänka dig liksom försvarets materielverk inför det här uppdraget på liksom? Ja, vad behöver ni? Ja, vi behöver saker för att sänka fartyg. Ja, men vi håller på att fasa ut robot 4. Ni får så många ni kan A4. Bara Viggen piloterna bara. Yay. Shooter går in för anfall med robot 04. Ja, det är tur att det inte är robot 15 i alla fall. Nej, det är... Någon som hade suttit och bitit sig hårt i tungan. Förutom Ico... Shooter, Bruiser! Shooter, sticker åt helvete. Nu disconnectade Android. Va? Disconnectade? Det står det här. Va? Jag håller fortfarande på att köra autostart här på. Antagligen så kommer din autostart att snart att avbrytas. Robotar är i luften. Ja, nu stannar det här. Jag hoppas verkligen att jag inte avfyrar dem på för långt avstånd bara. För att jag har inte exakt koll på startproceduren. Okej. Jag kör fortfarande autostart på både Mirage, FM och Hornet, så dissa inte autostart. Jag har mest flugit Horneten. Jag tänkte att det kan vara kul att köra lite här. Jag inser att jag gör nästan allt det här på instinkt. Jag använder inte tillräckligt mycket instrument. Borde använda betydligt mer instrument för det här. Fan också.
Shooter reverserar. Jag kör jaktlast. Shooter startar Abomusa. Jag är väl upplyst så att herrarna bör inte ha några problem med att identifiera mig. Tanken är att iranierna ska se att jag är så upplyst så att de inte kan tro att det är ett fiendeplan. Tänker omvänd psykologi. Precis, liksom. Även det är upplyst som en av deras kristna julgranar, så det kan inte vara dem. Shooter har startat. Försöka joina den här servern igång till. Hallå! Shooter är i luften. Shooter har i princip med mörkrets inbrott till hälften tappat navigationsförmågan. Jag får gå ner lite så. Har du ingen reservkompass? Jo, men det handlar om att jag sköter en hel del av målinflygningen visuellt. Men jag vet i alla fall att jag kommer vara tvungen att hantera det här på ett någorlunda annat sätt. Så, då är jag redo för ett inhöftat anfall. Den där oljetanken där nere kommer få en rätt fin hjärtattack när de ser en Viggen flyga förbi och sen avlossa robotar på ungefär samma höjd som den själv. Jag tror att de kommer att vara lite oroliga över att de eventuellt kan anklagas för att ha avfyrat sagda självmordsrobotar. Gudarna ska veta att sånt fartyg är stort nog att ha några launchers på däck. Airfix taxar. Faktum är att det passar mig fint att ha det där, därför att då har jag en fin referenspunkt till hur nära vattnet ligger. Jo då, jag avlossade för tidigt förra gången. Vad lossade du upp? Robotarna är på enkel. Och så väntar vi tills ögruppen är väl inom skotthåll innan vi avlossar robot. Jag tänker inte nöja mig med att bara... Av någon anledning så är det ännu coolare att göra det här i solnedgången. Ja, det är nice alltså. Så, målet är väl inom räckhåll nu. Shooter, Bruiser. Shooter, second Bruiser. Robotarna flyger. Shooter RTB Abu Musa. Kom igen med den loading-screen. Jag hör bara när Charlotte Prelli, en evighetslåt. Min evighetslåt ikväll av Charlotte, jag vet inte om det är Charlotte Prelli, jag tror att det är det. Men det är ont, det gör ont, det gör ont när Hawks skjuter mot mig. Det är kvällens evighetslåt för mig, så det är därför jag är väldigt glad nu över att hitta den inflygningsvinkeln. Där förhoppningsvis kan slå ut så många fartyg som möjligt. Jahahaha! Bra teamwork, Undankan. Bra teamwork. Jobbat. Då har vi fartyget som låg utanför lilla tummen då. Nej, Theory är vår. Det är lilla tummen. Det är Q10 där.
precis. Det är faktiskt officiellt. Julgransflygningen sker alltid i samband med en sjömålsövning. Ja. Det är ju bra att... Vid ett år i Stockholm var de till och med robot 15. Okej, Abu Musa, kan du lysa upp den här banan? Inte funkar så kan jag inte släppa bomber. Oj, passivt. Nu Baloo disconnected igen. Nej. Typiskt. Mm. Alltså det är jävla många disconnects på den här servern, fast vi har bra. Jag tror att det har att göra med att den är fortfarande i beta-stadiet och att allt inte är optimerat ännu. Ja, nej. Rearming complete. Ombeväpning klar. Tack Abu Musa, vi sticker. Jag såg inte dig förrän det var på tok för sent. Vem var det? Det var Ankan. Okej. Jag sticker i alla fall, så du har flygfältet för dig själv. Jag går för sjömålsrobot mot fartyg Lilla Tummen. Alltså, nu kommer det verkligen krävas lite instrumentflygning här för att ens hitta Lilla Tummen. Jag har nämligen använt det faktum att man ser öarna och sen så tittar efter de här rökplymerna. Det är vad jag har använt. Så röd är ungefär 020. Så jag har svängt lite för mycket. Det är ju ett effektivt sätt om det är så att man inte man hade kunnat se någonting liksom. Ja, så det har blivit lite väl mörkt nu. Jag kommer vara tvungen, nu kommer inte ens jag kunna göra någonting annat än att verkligen avfyra mina robotar och hoppas på det bästa. Bokstavligen 2-0, inte 3-0. Vänta, kör du ut med Viggen, då har du ju en fin radar som... Jo, men jag har också en jäkla massa oljetankers i området. Så jag har ingen aning om att veta om det är vår fregatt eller en oljetanke som jag avlossar mig om att det finns ett fartyg. Jag tror jag hittat en fregatt precis utanför Siri Island. Island. Jag har fattat. Jag avlossar i alla fall mot den här zoomen nu. Shooter Bruiser. Shooter Second Bruiser. Och jag tror att... Det kommer en... En harm eller sånt från, eller missil mot... Det kommer en Hawk och den är nog mot mig. Ja. Ja, det kommer en till mot dig. Jag ser det. Jag har inga motmedel ombord så jag får helt enkelt hoppas på att mina undanmanövrar är tillräckliga. Jag ser Hawkarna dock. Är du säker på att det inte är mina Robot 4 du? Hawkarna är neutraliserade. Jag tar... Okay, nej, för att jag ser en grupp... nu är jag låst. Man blir lätt det. Mm. Jag drar mig bakåt mot Abu Musa och hoppas på att mina sjömålsrobotar träffar någonting. Jag ser en grupp med fordon som står på Siri Island. Och det ser ut som någon är från missilerna kom. Är du säker på att... Siri Island är väl våran va? Du, ja. Ja, fick den jäveln! Det är tre fregatter som är nedkämpade. Är du säker på att du inte menar Lilla Tummen? För Lilla Tummen är därifrån robotarna avfyrade så där jag förstör den fregatt. Trevligt. Du får jättegärna använda dem. Banne mig om inte jag ska lassa go out with a bang och lassa M61 bomb eller M71 Virgo bomber bara sista vändan här.
Vi får se om jag lyckas landa den här skiten, därför att just nu så... Jag ska se om jag kan lyckas med den här. Jag hittar inga andra fregatt eller något sånt på havet, eller? Ja, du får jättegärna leta. Men ja, jag laddar om med bomber, så ställer jag till med spektakel. Jag håller på att leta med taget i podden, men jag hittar inget annat än jag hittar den på. Okej. Okay. Om du ser vart Hawk-batteriet är, så får du jättegärna markera ut det. Ja, jag kan ta och se om jag